Jag kör XPeng P5, en helt ny elbil på den svenska marknaden. Kinesiskt tillverkade, och den här bilen, många trodde liksom jag att det här skulle bli en riktigt billig elbil. Men så blev det inte riktigt. 550 000 kronor kostar den här modellen, och det är ju inte alls långt ifrån en Tesla Model 3 eller en Kia EV6 eller Ioniq 5. Inte heller Polestar 2 faktiskt. Det är bara 100 000 upp. Och det här känns ändå på många sätt som en billig bil. Jag har kört den en vecka nu. Och den har en del bra grejer, men ganska mycket negativa saker också. Men jag kan börja med det positiva. Jag tycker bilen är väldigt snygg. Både utvändigt och invändigt. XPeng har kopierat mycket från Tesla, det märks. Väldigt likt Tesla Model 3. Den här stora skärmen i mitten, vilket är väldigt bra. Du slipper liksom lyfta höger armbåge från mittarmstödet för att knappa på den, för den är ganska lutad. Den är närmare mig som förare än i många andra bilar, och det är positivt. En annan bra sak med bilen är att det är väldigt rymligt i framförallt baksätet. Bilen är större än vad den ser ut, tycker jag. Väldigt bra med benutrymme bak. Och den går behagligt. Den är bekväm att köra. Det här är ett förexemplar, så att det inte är ett produktionsex av bilen. Så det kan komma att skilja en del saker. Eller det kommer att göra det mot de färdiga bilarna. Det står att bilen ska komma 436 km på en laddning. Enligt VLTP-specen. Och den kommer förvånansvärt långt. Alltså, den drar bara runt 1,5 kWh per mil. Vilket är imponerande. Så att någonstans 35 mil i alla fall kan du köra med den här. Och det är bra. Batteriet är på 66 kWh, vilket ju inte är jättestort, men det funkar ju. Problemet är bara att den stöder bara 70 kW DC-laddning, så att om du vill stanna längs motorvägen och snabbladda lite snabbt om du är ute och kör, så då blir det att vänta lite helt enkelt. Jag menar, idag är ju standarden att du ska kunna snabbladda i alla fall 150 kilowattimmar i teorin då max. Men när 70 är max, det är för lågt. Så det är en stor nackdel med den här bilen. Via AC laddar den, eller ska ladda 11 kilowatt, men det har inte jag fått den att göra, inte i närheten av de siffrorna, vilket är lite märkligt och lite oroväckande. Men specen säger 11 kilowatt. Jag testar på två olika ställen, men det är svårt att säga båda de laddstolparna om, eller laddboxarna, om det var begränsning i hur mycket som kunde levereras ut, för så kan det ju också vara. Andra negativa saker nämna då, sensorerna på den här bilen. När jag hämtade upp den för en vecka sedan, så det pep konstant och ryckte i bältet och höll på och varnade, trots att jag låg mitt i filen. Bältesrycken går som tur är att inaktivera. Det hade ju kunnat vara praktiskt om det hade funkat, men bilens sensorer för lane assist är inte bra. Ibland känner inte av överhuvudtaget. Som nu när jag testar och kör liksom nästan på linjen. Får inga varningar alls. Trots att det är jättefräscha, fina linjer. Och ibland ligger jag mitt i filen perfekt, och då börjar bilen pipa konstant. Så att det är ett stort minus. Ett annat minus, eller en farhåga, det är ju värmepumpen i bilen. Det är ju jätteviktigt i en elbil att den har en effektiv värmepump, så att du kan få upp värme vintertid. Här har jag ju problem en förmiddag i maj när det är 6-7 grader varmt ute i alla fall, och varmare. Trots att jag ställer värme på max 32 grader och blåser på, inte ens efter en halvtimme, 40 minuter får jag upp den där riktiga värmen i kupén, utan det blåser lite ljummet, och det är ju oroväckande. Jag frågade XPeng om det här och fick bara till svar att men bilen prioriterar ju att hålla batterierna varma, och därefter ska den leverera värme. Men ja, det där är någonting som känns oroväckande. Sen finns det lite andra minus. Den har inte keyless för dörrarna.
Den har inte elbaklucka. Den har ingen frunk, alltså inget utrymme fram till under motorhuven, utan där sitter en stor kåpa bara. Ja, det är väl de bitarna framförallt. Kvalitetskänslan i dörrarna och i dörrhandtagen, och det är inte på topp helt enkelt. Sen har jag inte sett appen än heller, för den är inte färdig. Bilen har ju uppkoppling och tjänsterna funkar liksom, men appen är inte igång. Den har röststyrning på engelska, och ganska avancerad sådan. Du kan göra rätt mycket, du kan ställa värmen, du kan aktivera och inaktivera olika funktioner. Och du ser X-peng, så brukar den hoppa igång. Eller så trycker man på en knapp på ratten. Den har alltså i systemet och både i MMI:t och i den här displayen bakom ratten, så har den kopierat Tesla rakt av i upplägget. Till och med den här vyn när du ser bilar visas på skärmen, bilar omkring dig i en virtuell miljö, den är rakt av från Tesla. Men annars så är det bra information som visas i färddatorn, om man ska kalla den för det. Den har QI-laddare, alltså trådlösladdare för mobilen. Ja, men ganska smarta utrymmen så där i övrigt. Men överlag så skulle inte jag betala 550 000 kronor för den här elbilen. Och det är de här stora, viktiga bitarna som är tveksam omkring. Det är snabbladdningen. Att klara sig på, eller att vara låst till 70 kW max. Det känns inte bra om du ska kunna ut och ta långkörningar. Det är värmen som är väldigt tveksam. Och sen är det MMI:t och sensorerna. Kamerorna är bra, de funkar bra. Det finns ju mycket säkerhetssystem, men det känns inte 100%. Skyltavläsning och till exempel också failarna. Ibland hoppar inte backkameran igång direkt när man backar, och det känns inte klart. Förhoppningsvis kan de fixa mycket av det här, eller en del av det i alla fall, i mjukvaran. XPeng vill ju själva trycka på att de är ett IT-företag och inte en biltillverkare i första hand. De kommer från en annan värld än många biltillverkare då. Men i en bil måste ju allt sånt här funka, liksom. Det går ju inte annars. Så att, nej, tummen ner just nu. Vissa saker går säkert att förbättra, men ja, jag är tveksam till att det här kommer att bli någon succé i Sverige.